Nej men god dag igen! Jag tänkte faktiskt, det var ju en grej till som vi kan behöva förklara lite ytterligare. Det var ju en, en uppgift där bland föreläsningarna idag där man skulle göra en matris. Och den kan vara lite knepig att få huvudet runt. Så jag tänkte att vi tar och löser även den där matrisgrejen. Och Så gör vi det lite lugnt och försiktigt och försöker förstå vad det är för någonting som vi håller på med. Jag tar och studsar in i uppgiften. Den såg ut på det här sättet. Skapa ett program som hanterar en tvådimensionell matris för att lagra och skriva ut poäng från en klass. Okej. Okay. Eh, det vi ska ha är en matris alltså. Tvådimensionell. Den ska kunna lagra poäng för tre studenter och fyra ämnen. Sen ska vi slumpa poäng i den här matrisen för dessa tre studenterna i sina fyra ämnen. Och sen ska vi skriva ut den på ett smidigt sätt. Matriser är alltid bökigt. Så här tänker jag mig att det ska se ut. Att vi har tre studenter. Så vi har student 1 på den där raden, student 2 på den där raden och slutligen student 3 på den nedersta raden. Här har vi ämne 1 i den kolumnen, ämne 2, ämne 3, ämne 4 i den kolumnen. Så kolumnerna motsvarar alltså eh, ämne. Alltså, här kan vara matte, fysik, biologi och historia till exempel. Och här är då tre studenter som har fått en viss poäng då i den här. Så håll den där bilden i huvudet under tiden som vi gör den här så blir det lite lättare att hålla ordning på det tror jag. Vi tar i alla fall och studsar in i Versa Studio Code. Nu tänkte jag visa ett annat litet sätt. Här ligger så att säga det förra programmet vi gjorde för det som jag gjorde alldeles nyss det var en övning här där vi skulle hålla på med rejer. Jag tycker den här övningen den funkar ju, den är jättebra. Jag vill inte kasta den och jag vill samtidigt inte behöva skriva .NET new Console och sånt där. Det jag gör i det här fallet är att jag tar och Markerar allt. Ctrl eller Cmd A för att markera allt. Och sedan antingen Cmd C, Ctrl C eller så kan jag högerklicka på texten och säga Copy. Så jag kopierar hela texten. Sen Array-funktionen står det här. Det är namnet på projektet. Bredvid det här står en plusknapp. Det betyder skapa ny fil. Du kan naturligtvis som vanligt även hitta den uppe i menyn. Men jag skapar mig en ny fil. Det jag kallar den här för Arrayfunk eller någonting. txt är bra. Så att det inte blir något vettigt så att säga av den och så klistrar jag in den där texten. För att vara helt säker på att ingenting blir konstigt så skulle jag till och med kunna ta och gå i början på den här filen och ge sån här kommentarsgrej på den här och kommentera bort alltihopa. Sen sparar jag den här. Nu vet jag att här ligger liksom en, en fil med det här gamla slasket som jag egentligen inte behöver. Nu har den sparad i alla fall. Nu kan jag göra någonting annat i den här filen som vi håller på med. Eh, först och främst kan vi ta och sudda bort allting som vi har i filen. Suddelisudd. Vad har vi det i där? Sudda bort allt där och så kan vi sudda bort vad uppgiften gick ut på också. Så där kan det se ut när vi börjar. Och jag tar och sparar den där. Som vanligt, jag tar texten från uppgiften, kopierar den och klistrar in så har jag alltihopa på en och samma sida. Okej, okay. skapa ett program som hanterar en tvådimensionell matris för att lagra och skriva ut poäng från en klass. Steg nummer 1. Skapa den här klassen. Vi tar och gör det. Vi skriver steg ett här så vi vet vad vi håller på med. Skapa den här matrisen. Ja, int ska vi ju lagra i den. Och sådana här hårdparenteser. Där skapar vi ju en array. Vi kallar den för någonting. Scores till exempel ska den heta. Den här arrayen skulle vara en tvådimensionell array. På det här sättet så blir det bara en endimensionell array. När vi ska ha en tvådimensionell array så, array så skriver vi ett kommatecken där. Tänk det här som att vi har någonting i bredd, komma, något annat i höjd på den där. New. Sådär. Uh, int scores är lika med new. Och vad är det då för någonting vi ska göra? Jo, det är en int array. Och Nu berättar vi hur stor den ska vara. Den ska vara tre rader och fyra kolumner. Så på det här sättet så har vi gjort oss en array. Oj förlåt, förlåt, förlåt. det är jag som skriver fel. Eh, 3,4. Så nu är det jag som skriver rätt. Här har vi gjort en array för tre studd och fyra Ämne. På det sättet så definierar vi en flerdimensionell array. En indimensionell array har vi ju sett tidigare hur man gör och en array kan ju lagra allt möjligt och naturligtvis kan en plats i en array även lagra en annan array och det är det vi kallar för en matris. Om vi går ett steg vidare så kan den platsen i sin tur lagra en array och det har vi då är det vi har då är en kub. Alltså vi har en bredd, vi har en höjd och ett djupt. Så, så enkelt kan vi göra en matris också. Men så krångligt ska vi inte göra den nu. Vi gör en matris. Det är krångligt nog. Okej okej, det var steg ett i alla fall. Definiera matrisen. En tvådimensionell matris för tre studenter och fyra ämnen. Done är den. Vi studsar in på steg två. Steg två. Fyll matrisen med poäng, slumpmässiga poäng mellan 0 och 100. Okej, okay. vi har alltså en matris, eller rättare sagt vi har en Array innehållande en Array. När vi ska loppa igenom en Array vi kan väl ta och skriva upp det först. När vi loopar igenom en array så har vi en räknare som går från noll till hur stor arrayen nu är. I vårt fall så är den väl kanske tre stycken lång. Vi har en tre där i början och det blir då tre stycken långt den ska gå. Just den här blir lite bökig att skriva treor och 4 och sånt där. Jag föredrar faktiskt att göra det där som konstanter så jag säger konst. Konst, int, alltså gör en konstant, integer och eh, antal studenter är lika med 3. Tre stycken studenter har vi. Eh, vi hade ämnen också. På samma sätt. Jag gör en konst int antal ämnen. Lika med fyra stycken ämnen har vi. Om vi kommer ihåg från bilden som vi hade så hade vi ju här eh, tre stycken studenter och fyra stycken ämnen. Bra bild att ha i huvudet. Nu gör vi då det som konstanter för att inte behöva hålla på att skriva 3 och 4 och så vidare i koden så definierar vi det som en konstant istället. Antal studenter och antal ämnen. Då kan vi då istället för att säga 3 och 4 här så kan vi då byta ut det här mot antal studenter och antal ämnen på det där sättet. Den här ska gå från 0 till Ja, hur många studenter har vi? Jo, det är ju antal studenter. Okej, okay. det här gör saker och ting för alla studenter. Eller rättare sagt för den första raden här. Vi behöver ju faktiskt en loop som inte bara går rad för rad, utan en loop som går i höjdled också. Om vi börjar på student nummer ett så ska vi göra någonting. En på den och den och den och den. Så vi behöver en loop i loopen för att gå igenom alla ämnen som vi har också. Det vi helt sonika gör är en ny loop. Vi gör oss en loop som vi använder en annan bokstav, låt oss säga j. Den börjar på noll och går till, ja, hur mycket ska den gå? Antal ämnen stycken ska ju den gå. Det här är lite bökigt att hålla, hålla huvudet kring i alla fall när man ser det för första gången. Den yttre studenten håller koll på student 0. Och den inre loopen håller koll på ämne 0, 1, 2, 3 så att säga. Så om vi återigen börjar här så den yttre loopen gör först och främst för student 1. Och sen student 2 och sen student 3. Medan den inre loopen gör ämne 1, ämne 2, ämne 3, ämne 4. Så den yttre loopen kommer att börja med student 1. Och den inre loopen kommer att fylla i hela den första raden med information. Sedan när den har gjort fyra stycken ämnen så hoppar det den yttre loopen till nummer 2. Och gör allting för de fyra i nästa rad och så vidare. Så nu har vi i alla fall gått igenom alla tre gånger fyra stycken raderna och det vi då vill, det vi vill göra är att slumpa ett tal. Så vi tar väl och säger att scores, det vill säga att den här arrayen som vi faktiskt har gjort här uppe. Den här arrayen på plats i, yttre loopen, det är den som räknar studenter och j, den som räknar ämne. På den platsen ska vi ha ett slumptal så det vi gör är att vi tar och eh, kanske först och främst tar och sparkar liv i slumpgeneratorn genom att säga random. rnd är lika med new random. Det sparkar liv i slumpgenereringen och sedan så kan vi säga rnd.next och eh, i det här fallet så kan man få betyg mellan noll och hundra exempelvis. Så nu känner jag att steg nummer två är avklarat. Det här är alltså då poäng 0 till 100. Den yttre loopen går på studenter och den inre loopen på ämnen. Vi placerar i och j här. I var den yttre loopen som räknar student och J var den inre loopen som räknade ämne. Vi hoppar tillbaka till vår minnesbild här. I skulle vara den här som räknar student och J är den som räknar ämne. Så I är 0 till att börja med. Det är den här första raden och ämne 0, 1, 2, 3. På det sättet så kan vi då använda en matris för att göra det här. Jag tycker vi har gjort steg nummer två. <hör> nu kommer vi fram till steg nummer tre. Skriv ut poängen. Steg tre. Nu ska vi då skriva ut poängen. Och att skriva ut poängen gör vi på precis samma sätt som vi gjorde den här med att slumpa fram poängerna. Vi behöver en yttre loop. Som håller ordning på studenter. Den går för alla studenter. Vi behöver en loop i loopen, en inre loop som vi kallar för J. Och den inre loopen går och räknar Antal ämnen. Och det vi gör är att vi helt enkelt Sonica, skriver ut vilken score man hade. Så vi säger konsol right line och nu ska vi då skriva ut poängen som man fick då. Poängen finns ju lagrad i scores. Vi behöver ta in i,j för att få Första studentens första resultat och första studentens andra ämne och första studentens tredje ämne och så vidare. Och sen hoppar vi till nästa rad och skriver ut nästa rad. Vi kan skriva ut en poäng i alla fall och därefter kan vi ta och skriva ut ett litet mellanslag så blir det lättare att se. När vi har skrivit ut en student så har vi ju gjort den här inre loopen. Då har vi skrivit ut alla fyra ämnen som den här första studenten har. Jag tycker det kan vara läge att skriva ut en liten blankrad efter det där så blir det lite lättare att läsa. Det här var ingen plätt enkel övning om jag får säga det själv. Jag tycker i alla fall att det är dags att testa och se om det funkar. Så Run without debugging. Någonting kommer att dyka upp här nere om en liten stund. Hoppas det blir något positivt. Här har vi det. Eh, lite knepig utskrift om jag får säga det själv, men här har vi i alla fall resultaten från student 1 47 86, 86 och så vidare. Det här blev tre stycken grupper med fyra ämnen i rad. Det här borde funka, men jag tycker nog att vi kan skriva ut det här lite snyggare. Till exempel när vi ska skriva ut för den första studenten. Om vi till exempel skriver student och sedan vilket nummer av student det är i. Sparar det där. Oj! Kanske ska ha den utanför också. Student plus i på det där sättet. Om vi tar Run without debugging på den där. Så blir det lite tydligare utskrifter här nere. Student 0 har vi där. Student 1 har de där poängerna och student 2 har de där poängerna. Så på det sättet så blir det då lite tydligare att skriva ut. Sen kan man ju göra det här på ett annat sätt för att ha bättre koll på vilket ämne som man håller på att skriva ut för tillfället. Men på det sättet i alla fall så kan vi lösa det här. och Det vi gjorde var att vi introducerade två stycken konstanter. Vi sa konstint för antalet studenter och ämnen är ju konstanta. Med den där märkliga raden så skapade vi oss en matris. Jag ser att det är en matris för ett kommatecken där det finns någon bredd och någon höjd på det så att säga. Kalla den för scores. Det är en new int-matris med si många rader och så många kolumner. Sedan dags att väcka upp slumptalsgeneratorn och för att fylla i den här matrisen med värden så har vi då en yttre loop. Den yttre loopen kommer att ta student 1, student 2, student 3. Den inre loopen kommer att ha ämne 1, ämne 2, ämne 3, ämne 4. Så vi börjar med att fylla i en siffra på den här. Det är den yttre loopen och den inre loopen som tillsammans pekar ut i och j som 0,0 och vi får ett värde där. 56 kanske. Sedan så slumpar vi fram ett nytt tal och sätter 12 i det där ämnet. Vi sätter 57 i den där ämnet och slutligen 89 i den där. Nu har den yttre loopen gått ett varv. Den yttre loopen har gått eh, ett, Förlåt den yttre loopen har gått. Eh, sitt nollonde varv. <coughs> och den inre loopen har gått J som vi räknar på då mellan 0, 1, 2 och 3. Så den har gått alla sina fyra gånger och det vi har gjort är att vi har då slumpat fram siffror här. Nu är den inre loopen färdig så vi hoppar ur den inre loopen, kommer till den yttre loopen och nu är i ett. Det vill säga nu är det nästa rad som vi fyller i. Så vi går till nästa rad. Fyller i lite slumppoäng på nästa rad. Och där har vi nästa rad. Nu är den här inre loopen färdig så vi hoppar ur den inre loopen och kommer till den sista raden på den yttre loopen. Nu är i lika med två och j lika med noll så på position eller för student här 2 det vill säga Ja, ah, två eller student nummer 3 blir ju det. Eh, på den här i alla fall så fyller vi då de siffrorna som då gäller för den här studenten i de ämnena. Så nu har vi slumpat fram alla poäng som finns och det kan vi då se för vi har fyllt den här arrayen både på längden och bredden med siffror. Så nu är det där färdigt. Sedan ska vi skriva ut den precis på samma sätt som vi gjorde förut. Istället för att vi stoppar in siffror i den så skriver vi ut siffrorna som fanns i den och sen en liten Ny, eller en, en liten tomrad mellan varje student också. Nu har vi gjort eh, eh, arrayer sedan tidigare. Det här exemplet var lite bökigare. Den, den, ja, den har med matriser att göra. Vi skulle kunna göra en dimension till och göra en kub av det. Det börjar bli lite svårt att tänka sig då. Skulle kunna faktiskt eftersom en array kan lagra vad som helst. Bland annat en array. Så kan vi ju naturligtvis göra en fyrdimensionell array också. Det blir dock nästan omöjligt att tänka sig att skapa sig en visuell bild över hur den ser ut. Så det där brukar man definitivt försöka att undvika. Det finns till och med inget exempel när jag skulle förorda att ha en fyrdimensionell matris. Men på det sättet så kan vi göra det i alla fall. Så där, så på det sättet så kan vi då lösa även den där övningen. Jag hoppas verkligen att du var med på det här med hur vi skapar oss en loop i loopen, att vi har en yttre och en inre loop. Det är ett jättebra sätt att lösa det hela på. Så! Vi löste den trots allt. Ha det så himla gott och lycka till med den här övningen. då!